God morgon internet. Um, jag befinner mig i Berlin och i den här lilla arbetsloungen som finns på hotellet som jag bor på så hittar jag en gammal kompis. Ser ni? Visst är det vackert? Det är alltså ett eh, originalskåp från eh, 1980 för det gamla Pacman-spelet. Eh, innehållet är, är nytt även om det fortfarande går att spela Pacman på det. Men, men själva caset är från 1980. Och då kommer jag att tänka på en historia om artificiell intelligens som jag tror att vi inte har pratat om. Eh, jag är ganska säker på att vi inte har pratat om det faktiskt. För det, det här var en nyhet innan jag började med en sak. idag. Slår det mig här Nej, Vänta ska vi bara se här, det här postades Eh, juni, 14 juni 2017, alltså ungefär en månad innan jag började med en sak idag. Så jag har inte pratat om det här. Så här, Microsoft stod på stora trumman i juni förra året för att man hade byggt ett AI som kunde bemästra det där Pacman-spelet. Eller rättare sagt ett företag som, som Microsoft hade köpt, som heter Maluba hade byggt ett AI. Och det här var lite spännande för att, att Pacman har betraktats som ett väldigt svårt spel att få en, en artificiell intelligens att klara av. Ehm, man pratar ju om spelträdets storlek och spelträdet är ju då otroligt många gånger större för eh, Go än för Schack till exempel. Ehm, vilket har lett till att man bedömde Go som ett väldigt svårt spel att, att bemästra. Men fortfarande så är regeluppsättningen för All, för att förgå ganska enkel. Om man jämför med, med regeluppsättningen i det här monstret. För att här finns det ju då bland annat spöken som omedelbart tar livet av dig. Det finns röda och gröna och blå piller som du ska samla på dig och som ger olika effekter, olika bonuspengar. och Så, där. så att det finns helt enkelt många, många fler parametrar. Även om inte, vad ska man säga, valen som, som eh, som din, din pack man kan göra är fortfarande ganska begränsad. Du kan gå uppåt och neråt och ta höger och vänster och så vidare. och Du kan söka dig till olika delar av spelplanen. Men du måste också ta hänsyn till spöken som omedelbart dödar dig och, och de här belöningarna som du ska samla på dig. och Det här skapar då en, en komplexitet och då tyckte Microsoft att här hade man så här yay vi har naglat det. För då hade man byggt ett system med, med ett stort antal agenter som alla hade ansvar, och jag tror man pratar om över 150 agenter, som alla hade ansvar för att, att eh, dra den här huvudagenten, alltså chefen i den här AI, dra chefen åt rätt håll. Så man kan säga att om du hade till exempel en agent som, som var värd minus 1000 poäng och som hade koll på spökena. Och sen så hade du en agent som var ansvarig för de röda pillerna och som hade ett värde på plus 20 poäng och en som var ansvarig för de blå pillerna som kanske hade ett värde på plus 40 poäng. Vad som då hände det var ju att de här agenterna de analyserade ju hela spelplanen och om, om en spökagent värd 1000 ville dra dit och eh, pilleragenterna, det var så 20 agenter som ville dra dit för där finns det piller. Ja men ni fattar, man, man gjorde helt enkelt en matematik av det här. Eh, så minus 1000 då det gjorde att, att din Pacman gick i stort sett aldrig mot spöket medan alla de andra positiva värdena då avgjorde i vilken riktning den skulle röra sig. Och, det här utlöste ett stort rabalder i AI-svängen för att det vi vill åstadkomma med våra artificiella intelligenser det är ju att de ska vara helt självlärande. Du ska egentligen bara kasta på dem problemet och så ska de lösa det själv. Men här menade då många att man hade, man hade blandat sig i för mycket genom att den här poängsättningen den var satt från början. Det var som alltså människor som hade gått in och tilldelat de här pluspoängen och minuspoängen till agenterna. Och på det viset så menar man att det var, det var fusk. Och det här blir ju en jättedebatt naturligtvis. Men jag förstår vad man menar för att du hade kunnat lösa det utan fusket. Du hade kunnat bara kasta på AI ja, den här uppgiften men då hade det då hade det tagit väldigt, väldigt, väldigt mycket längre tid för den att konstatera skillnaderna mellan spökena och pillorna och, och hur den så att säga skulle hantera den fördelningen. Vilka agenter den skulle uppvärdera och vilka agenter den skulle ge minuspoäng och så, där. så att det hade gått att lösa ändå men tiden var en faktor. Och det här är så påtagligt för allting som har med artificiell intelligens att göra idag. Att det, är så, det är så lätt att vi tar de här genvägarna. Inte för att det är omöjligt utan dem, utan för att vi sparar tid. Samtidigt är är det här också en, ett plusvärde just nu. Alltså innan vi är riktigt färdiga med den fullständiga, generella, artificiella intelligensen så är det väl fullständigt lysande om vi kan, om vi kan kapa lite tid genom att kortsluta processen på det viset som man gjorde när Microsoft lärde ett AI att vinna Pacman. 999 990 poäng tog man. Men det var programmerade maxa. Det här var en sak jag med mig Joakim med. Jag hoppas du fick lite tankeföda. Nu ger jag gör mig iväg på en besvärlig resa. Jag flyger till Hongkong ikväll vilket betyder att imorgon bitti så jag är jag uppe i luften. Och sen så har jag en och en halv tight dag i Hongkong innan jag flyger hem igen. Så det är inte helt säkert att jag hinner ge dig någon en sak idag innan måndag i nästa vecka. Och, och blir det så blir det kanske lite mer sporadiskt att det inte kommer på morgonen och sådär. Vi får se i alla fall. Men nu drar jag till Hongkong och ses vi inte först så ses vi på måndag. Ha det så bra!